Hej och hjärtligt välkomna till Kulturrådets samtalsarena Ungas rätt till kultur. Jag heter Simon Strömberg och jobbar på Kulturrådet som verksamhetsutvecklare med särskilt fokus på unga och breddat deltagande. Under 3 träffar nu i höst så kommer vi att samtala om viktigheter. Vi ska tillsammans se hur kan vi hjälpa 13-18-åringar, hur kan vi stötta 13-18-åringar till ökad delaktighet och en ökad deltagande i kulturlivet. Vi kommer också ha ett särskilt fokus på verksamheter som är offentligt finansierade. För vi vet ju att många där ute tillhör just den typen av verksamheter. Här idag så sänder vi direkt ifrån Unga Klaras scen i centrala Stockholm. Och Unga Klara, det var inte så länge sedan nu som de faktiskt varit utsedda till nationell scen för barn och unga i Sverige. Och för att ta oss igenom de här 3 sändningarna som vi nu har framför oss fram till i december så har vi bjudit in vår programledare Louise Leno. Välkommen. Tack Simon, tack. Och jag vet ju förutom att du då också är pappa till 2 stycken unga kulturutövare, kulturkonsumenter precis som jag, så har du en bakgrund som reporter. Du har varit programledare på Sveriges Radio. Du är medgrundare och idag verksamhetsutvecklare på det unga mediehuset Fanzingo i Alby, Botkyrka, söder om Stockholm. Yes. Och jag vet ju att du har också en massa engagemang i föreningen Män, tidigare Män för jämställdhet. Mm. Och du har lett projekt både nationellt och lokalt med unga i fokus, delaktighet, kultur och media. Det stämmer va? Ja, men snart är du igenom hela mitt CV. Och jag tänker så här då att du som då i ditt arbete mest hela tiden möter och arbetar med unga människor. Mm. Vad skulle du säga är det som föder ett engagemang? Mm. Ja, tack först och främst för att jag får vara med och dela den här, liksom, de här samtalen med er. Liksom. Och för att svara på din fråga så tänker jag att det jag möter framförallt bland unga liksom, det är att möjligheten att bli sedd och hörd. Alltså, det är en jätteviktig del av att ta del av kultur. Att känna igen sig i det man ser, att känna igen de historierna som finns där ute. Men också att det känns på riktigt, att man har möjlighet att påverka på något sätt. Och att det blir liksom, taget på allvar av, liksom, av olika makter som finns där ute. Liksom, så det ger oftast unga energi. På riktigt, på allvar. Ja, men jag tar med mig det. Och jag tänker att vi alla kan ta med oss det in i det här samtalet nu som kommer vara ungefär 1 timme och 20 minuter. Och jag skulle bara ett sista medskick innan jag helt lämnar över till Louise och till den fantastiska panelen. Ha ett litet medskick till er där ute. För det är ju någonstans att vi gör det här tillsammans. Och för att det här ska bli så bra som möjligt, för så många som möjligt, så måste vi hjälpas åt. Och därför så önskar jag att ni där hemma bidrar med ert engagemang, era kommentarer, era frågor under samtalet. Är det okej? Tack. Tack Simon, tack. Vad bra att du uppmanade till delaktighet i chatten. Det finns ju då ett kommentarsfält under liksom bilden. Jag skulle faktiskt vilja testa det på en gång om ni kan liksom hitta det här kommentarsfältet. Och då skulle jag vilja att ni skriver faktiskt var ni befinner er just nu. Kan det vara så att ni sitter kanske vid ett köksbord i Nässjö i Småland, eller så kanske ni sitter ner i en källa någonstans undangömda i en villa i Huddinge eller i Älvsjö. Eller så kanske ni sitter liksom i vardagsrummet i Boden. Skriv ner gärna det. Skulle gärna vilja veta vart ni sitter och följer det här samtalet. Och medan ni gör det, medan ni sitter och skriver ner det, vilket jag hoppas ni gör just nu, ska jag faktiskt då presentera vår panel, vår eminenta panel. Välkomna hit, panelen. Och då har vi med oss först och främst här Amanda Lind, du är kultur- och demokratiminister. Välkommen. Tack så mycket. Vi har Kajsa Ravin, du är alltså generaldirektör på Kulturrådet. Ja, tack så mycket. Och du är med oss här på Unga Klara. Och sen har vi faktiskt en kompis med oss också, panelist i Elisabeth Dahlin, barnombudsman. Var sitter du någonstans? Jag står hemma i vårt vardagsrum faktiskt. Okej, vad bra. Det hörs bra. Härligt, och var ligger det? Vart är det någonstans? Det är i ett gammalt litet hus i Fulebromma, Bromma kyrka. Okej, men då är det inte så långt ifrån oss. Du har jättefina tavlor bakom dig också. Ja, vi har bott länge i Vietnam, så det är en vietnamesisk konstnär som har gjort dem. Ja, men härligt.
Då ska vi se. Och jag skulle vilja höra, vart åkte ni från precis nu när ni kom hit? Liksom? Vart åkte du från? Ja, men jag tog en promenad från Kulturdepartementet som ju inte ligger så långt härifrån. Ja, vad skönt. Ja. Hur lång tid tog det att komma hit? Ja, det var bara några minuter, men till alla de här små utrymmen till rörelse man får i vardagen uppskattar jag verkligen. Det måste man verkligen utnyttja. Du då, Kajsa, vart kom du ifrån? Jag bor ju i Gävle, så jag åkte hit i morse, men jag har hunnit vara i en sväng på Kulturrådet som ligger i Filmhuset på Gärdet, så det var närmast därifrån jag kom nu. Okej, bra. Simon, får vi höra nu om det är så att vi har fått veta vart de andra människorna sitter någonstans? Ja, men det har faktiskt börjat ramla in redan nu. Vi ska titta lite här då, i listan här. Kontorslandskapet i Värnamo. Okay. Det är förhoppningsvis coronasäkrat. Ateljén i Göteborgs konsthall. Hemifrån i Lund. Kramfors bibliotek. Lerum. Ja, hela landet, det bara fortsätter att ösa in här. Öxbord i Växjö, och så vidare. Härligt, vad roligt att höra att vi finns lite överallt i hela landet. Liksom. Då skulle jag vilja höra, jag skulle faktiskt vilja ta er allihopa vart ni är nu är, liksom, där ni sitter på en liten resa. Jag hoppas det är okej att ni är med mig. Det är lite utmanande, jag vet det. Men om ni är modiga så kommer det bli kul, tror jag i alla fall. Och ni får ju visa vägen, ni som står här. Ni ser lite skrämda ut, tycker jag ändå. Men det jag vill uppmana er först och främst är att göra en liten resa med mig. Och vi ska göra en resa till vårt tonår. Och för att underlätta den resan så skulle jag faktiskt vilja be er att blunda. Är det okej? Okay? Absolut. Okej, bra. Här blundar nu då demokratiministern och kulturministern och Kajsa Ravin som är generaldirektör. Och då ska vi se, hoppas ni gör det hemma då också. Då följer ni med mig på den här resan. Ni känner att ni lämnar, eller du lämnar din kropp och lyfter mot taket. Du kan se över din plats ovanifrån där vi är just nu. Och så, nu ska du faktiskt ta och flyga både i tid och rum till platsen där du var när du var 15 år och där du växte upp. Så vi reser helt enkelt nu. Det kanske är norrut, det kanske är söderut, kanske är det västerut eller österut. Och så småningom så ser du ditt hus där du växte upp. Du kommer ner och landar i ditt tonårsrum och försöker hitta tillbaks till den känslan du hade när du sitter där på din säng. Kanske så delade du rum med ett syskon. Kanske bodde du i en lägenhet. Du kanske bodde i ett hus. Bodde du kanske i en stad eller ute på landsbygden? Om du kollar runt i rummet, vad hänger det för affischer på din vägg? Eller på dina väggar? Vad gör du på fritiden? Ägnar du dig åt någonting kulturellt kanske? Och vad har du för CD-skivor eller kanske till och med vinylskivor som är dina favoriter? Det kanske ligger en bok på nattduksbordet. Vad är det för bok? Fundera på, titta på där runt omkring och känn, vad är det för känsla du har i kroppen? Är du glad? Är du ledsen? Är du kanske hypad? Eller så är du kanske bara trött? Nu strax så ska vi återvända till nuet. Och då vill jag att innan vi gör det att du tar med dig en känsla och kanske ett exempel på en liksom stark kulturell upplevelse som du fick som tonåring. Okej, är du redo nu? Nu flyger vi tillbaka. Du går igenom taket på ditt hus där du var som 15-åring och du beger dig nu till den här platsen där du är just nu. Och nu kan du långt sagt öppna ögonen. Det har ni gjort redan, vad bra. Här är vi nu. Hur kändes det? Var det okej? Absolut. Ja. Hur kändes det för dig, Kajsa? Jo, det kändes okej. Fick du någon känsla med dig? Absolut. Ja. Ja, vi kan börja med dig, Amanda Lind. Hur var du som 15-åring? Vad hade du för känslor, tankar och så? Mm. Ja, men 15 år, då är man väl i kanske nian på högstadiet. Och när jag satt där i mitt tonårsrum så såg jag framför mig de här... På väggarna hade jag både en affisch av Mel Gibson, Braveheart, och en Tolkien-karta. Okay. Jag plöjde ju mängder av fantasy-litteratur i just högstadiet. Jag sjöng i kör, jag spelade flöjt fortfarande i kulturskolan under högstadiet. Hade ju kultur omkring mig på väldigt många olika sätt. Ja, men musiken var ju också såklart
såklart viktig. Och sen hade jag ju börjat med det här rollspel som ju blev ett intresse sen. Som sen när jag blev lite äldre gick jag över till levande rollspel och så. Men jag kommer ihåg just i den åldern så var jag ofta spelledare. Så jag satt på att fixa med såna här olika kartor och äventyr som jag spelade sen min brorsa och hans kompisar med. Så det var en väldigt kreativ fas även om jag också var mycket skola och sport och sådana saker. Okej, vad fint. Hur var det med dig, Kajsa? Var var du någonstans? Ja, men när jag var 15 hade jag ganska precis flyttat från ett av de största hyreshusområdena i Sundsvall in till stan med min mamma och min storebror. Och nej, det var faktiskt ingen som höll på med det som då hette musikskolan runt omkring mig. Så det var ingen levande del. Men däremot så började jag dansa då. Så jag gick på en dansskola och dansen var ju sällan en del av musikskolorna på den tiden. Utan då fick man gå privat. Mm. Jag hade slutat läsa så intensivt, det gjorde jag när jag var yngre. Då hade jag en väldigt stark läsperiod och läste såna här typiska böcker då. Kulla-gulla, Caroline-serien som var viktig tyckte jag, handlade om en statarflicka här i Stockholm. Maria Gripe så där. Men när jag var 15 då var jag nog lite mer så här, mindre läsning, lite dans. Det var Prince som satt på min vägg. Okay. En naken bild på Prince när han satt i en lotusblomma, det albumet. Ja, det tror jag kanske känner igen nästan. Ja. Jag älskar Prince, jag är hängiven Prince-fan verkligen. Men sen tänkte jag att i Sundsvall då så byggdes Kulturmagasinet, så man öppnade upp gamla handmagasin och gjorde både museum och bibliotek. Och det där blev ett väldigt attraktivt rum för unga att vara i. Okay. Faktiskt. Så att vi var där. Det fanns många skrymslen och vrår att hänga i. Och jag tror just det där med platser som inte riktigt är ianspråktagna är viktiga. Okay. Så vi mest var där. Så. Ja, men vad bra. Vi ska ta med oss de där era exempel tror jag under vårt samtal. För det, vi hamnar någonstans liksom i känslan. Vi skulle vilja höra också för Elisabeth. Elisabeth Dahlin, barnombudsmannen. Var hamnade du någonstans när vi gjorde den här resan? Ja, då bodde jag hemma i Kalix. Och jag bara reflekterar nu liksom hur alla de möjligheter vi hade. Alla de jättemöjligheter som barn. Det kostade ingenting att vara med. Kommunala musikskolan var stort utbyggd. Det fanns liksom alla möjliga uttryck där barn kunde söka sig. Söka sitt uttryck för kultur. Och när jag tänker på vad vi gjorde. Hemma i bokhyllan så var det Ed McBain som var väldigt populär. Och sen var vi inspirerade fria kulturlivet, Norrbottens järn, Mahatma Wallströms band och andra. Och där ordnade ju kommunen bussresor om vi ville åka till Boden eller Luleå och lyssna. Sen hade vi faktiskt en egen grupp som hette Kulör, där både jag och bägge mina systrar och ett gäng var med. Det handlade väldigt mycket, det var ju under sanktionerna mot Chile, Spanien och Sydafrika, så att vi gjorde faktiskt en turné i Sverige. Vårt största framträdande var i Sollentuna centrum. Vi var inte så bra. Wow, det kan jag se framför mig. Wow. Och det här var så, vad sa du, du nämnde Chile, Sydafrika. Var det liksom slutet av 70-talet? När var det? Spanien, jajamensan. Mm, men det var ju hela med sanktionerna och protesterna och liknande. Så vi var väldigt aktiva i den grupp. Det fanns stort engagemang, vi tyckte mycket om att sjunga och ja. Vi träffas ibland fortfarande och sjunger tillsammans. Vad härligt låter, verkligen. Vet du vad, Elisabeth, jag vill passa på att ställa en första fråga till dig faktiskt. För det som har förändrats lite grann, eller väldigt mycket skulle jag vilja säga, sen du var ung, sen vi alla var unga, det är att vi har idag en lag. Alltså vi har ju alltså en... barnkonventionen har blivit lag helt enkelt. Och det tänker jag se framför mig att det förändrar saker och ting. Liksom. Och jag skulle vilja veta, liksom, att, för det är ganska många som undrar hur, liksom, vad det betyder för just kultursektorn. Och ja, vad finns det för förväntningar och hur liksom, regioner, kommuner och verksamheter ska liksom, tolka och tillämpa den här lagen när det kommer till kultur. Liksom. Så att alla barn får liksom, möjlighet att ta del av kultur. Kan du säga någonting om det? Absolut. Och det är ju väldigt viktigt steg att barnkonventionen har blivit lag. Jag kan inte uttala mig om alla förväntningar. Jag tror det finns många förväntningar. Men tittar man då på barnkonventionen och artikel 31 så slår det ju fast varje barns rätt till kultur. Och det handlar om varje barn, det är inte barn som kollektiv. Och då måste ju alla beslutsfattare se till att det här faktiskt blir en realitet. Bland annat att ge barn och unga olika sätt att uttrycka olika kulturella uttrycksformer och också att det finns resurser. Och det här handlar om att alla barn ska ha lika tillgång till kultur. Och det här innebär då att det behövs göra särskilda åtgärder för de barn som på olika sätt inte kan utöva kultur eller ta del av kultur.
En annan sak som är viktig med barnkonventionen är ju faktiskt barns rätt till delaktighet. Att inhämta barns kunskap inför alla beslut som fattas. Och med barnkonventionen som lag så tydliggör det att barns delaktighet är inte valbart. Det är en rättighet som ska respekteras. Och det här innebär då till exempel om man planerar kulturverksamheter eller ska förändra dem. Att göra en prövning av barnets bästa. Vad har vi för konsekvensanalyser? Och vi ser, skulle jag ändå vilja säga, många positiva exempel i kommuner och regioner som jobbar med ett barnrättsperspektiv. Det handlar till exempel om biblioteket Löpa linan ut i region Gävleborg, som jag vet att många andra regioner har börjat titta på. Eller från Västra Göteborg, där man har fritidsnämnden tillsammans med barn och unga diskutera vad är det för typ av kultur ni vill ha. Och tillsammans med barn bestämde vilka artister som skulle inbjudas till en konsert. Så det finns, jag skulle vilja verkligen säga att det mycket är på gång och det finns mycket innovation och mycket intresse från beslutsfattare att involvera barn när det gäller kultur. Ja, men vad fint. Vad bra att höra att det finns så mycket på gång. Kajsa, du är själv från Gävle, eller hur? Nej, jag bor där nu. Jag är uppvuxen i Sundsvall. Det är nog det jag kallar min gamla hemstad, om jag ska vara ärlig. Jag tänkte, men vad tänkte du när du hör barnombudsmannen liksom, om möjligheterna för unga att få fler unga att ta del av kultur och så? Jo, men det är ju självklart väldigt viktigt att barn och unga är informerade om sin rätt så att de kan ta, liksom, driva på och ta den i anspråk. För att det är ju väldigt lätt att beslutsfattare på alla nivåer liksom skapar processer som är svårgenomträngliga för barn och unga och även för ungdomar. Och att unga liksom hittar vägar in. Och ibland är det inte alltid så att det är de som arbetar med frågorna som ska skapa tillgängligheten. Jag vill nog faktiskt säga att man ska snarare titta på den kraft och det intresse som finns hos unga. Ja, just det, ja. Alltså ha ett mer utifrån och inperspektiv på sin verksamhet än att hela tiden liksom klä i sina egna, i sin egen verksamhetsord på något vis. Och det där tror jag är jättesvårt. Jag kan gärna komma tillbaka till den frågan varför jag tror att det är svårt. Men inte desto mindre viktigt. Jag har ju två tonårsdöttrar själv som är aktiva och lite aktivistiskt lagda också. Det är intressant att se vilka metoder de använder sig av. Så jag närstuderar det i min hemmiljö. Ja, vad bra. Också. Ett case är liksom där du är liksom i ditt egen hemmiljö. Vad fint. Hur är det med det? Har du något case runt omkring det? Eller är de jag har flera case. Ja. Både små och stora. Jag har både tre egna barn och två äldre bonusbarn nu. Men alla de har ju på olika sätt dels engagerat, varit medlemmar i kulturskolan, spelat instrument eller sjungit i kulturskolan. Min äldsta bonusson gick estetiska programmet och jag ser nu mina tonårskillar, det är mycket idrott där också vill jag säga, men hur de också har det här starka kulturintresset och försöka matcha det man själv vill göra. Att man vill spela bas, man vill spela ett rockband, man vill göra det och det. Finns det just då på den orten, finns det möjligt och hela det där pusslet? Och det måste jag säga att jag är väldigt imponerad över när jag ser de verksamheter som har mött mina barn att ändå försöka hitta de här vägarna och försöka skapa möjligheter utifrån vart intresset finns. Ja. Det är väldigt snyggt och viktigt också när det kommer till att också många barn tänker jag har den här idén och drömmen om vad man vill göra kanske då kulturellt, men alla vet ju inte heller hur man gör det och kan också behöva en del pedagogik för att stanna kvar helt enkelt. Det kräver ju en hel del uthållighet ändå att till exempel lära sig ett instrument och med rätt lärare så kan man göra stordåd. Ja, jag kan erkänna att jag har gett upp flera gånger på olika instrument. Men jag tänker så här, nu vi som följer här och ni som är liksom kulturminister och kulturrådet och sådär, generaldirektör. Alltså jag tänker liksom att vi som föräldrar kan ändå liksom öppna upp den världen för våra barn. Liksom. Vi vet att det finns, trots att jag inte lyckades fixa ett instrument så tänker jag att vi vet att det liksom ger en slags värde. Men hur gör vi med de barnen vars föräldrar inte har den liksom kulturella kapitalet, om vi ska säga så? Alltså också vad gäller liksom funktionsförmåga, var man bor i landet liksom, och hur mycket pengar man har egentligen. Vad tänker ni där? Hur ska vi jag skulle säga att det där är egentligen kulturpolitikens knäckfråga och som väldigt många med oss ju har brottats med. Så även innan barnkonventionen blev svensk lag är ju det här en del av de kulturpolitiska målen som vi strävar mot.
Och jag är rätt bekymrad där, vill jag ändå säga. Med, även om jag kan återkomma till ett antal åtgärder, vi har gjort satsningar. Jag är stolt över till exempel kulturskolebidraget som har ett syfte att bredda kulturskolans verksamhet, nå fler barn. Eller arbetet med stärkta bibliotek till exempel, att folkbildningen ska, och folkbiblioteken ska nå ut till fler. Men att det går långsamt. Och det kommer nya hinder hela tiden. Mm. Klyftorna i samhället, de ekonomiska klyftorna ökar. Och man ser de här tecknarna ändå på att din bakgrund och vem du är och vilka dina föräldrar är spelar allt mer roll. Så vi behöver fortsätta ta krafttag här, tänker jag. Kroka arm alla vi som är med på den här konferensen och se vad vi kan göra, både i verksamheterna men också från politiskt håll, att också stötta den typen av flexibilitet, riktad ambition och nå bredare. Mm, just det. Vad tänker du, Kajsa, om hur vi ska jobba? Jag har ju varit verksam själv på både kommunal och regional nivå också, precis som nu tillbaka på Kulturrådet. Och jag tänker att en väldigt viktig förutsättning för att barn och unga ska själv hitta till kulturverksamheter de är intresserade av, det är att det finns en bred bas som är tillgänglig. Och det handlar ju om de här sakerna som vi ofta pratar om, vi som står i såna här sammanhang. Infrastruktur. Mm. Alltså, finns det platser, fysiska platser som det går att ha tillgång till? Finns det kompetens på de platserna som unga kan ta i anspråk? Därför att det handlar ju både, alltså jag tänker att det handlar både om att faktiskt bli presenterad för ett urval. Vad finns det? Vad kan man göra om man inte känner till det som person? Så är det också svårt att hitta sin egen väg. Men om man faktiskt har chans att bli presenterad för ett brett kulturliv och konst, då kan man lättare hitta sin egen röst. Just det. Men sen tror jag också att förutom att det där ska finnas, då behöver man fundera, vad är kommunernas ansvar som är på den kommunala nivån? Vad är regionernas ansvar och vad är statens ansvar? Just det, vad och jag tänker ansvar? Att det där samspelet, och man måste prata lite grann om rollerna här och hur vi bäst använder de olika kunskap, alltså den specifika kunskapen som vi kan ha på nationell nivå för att ha en överblick. Och skapa liksom utvecklingsförutsättningar som kanske går bortanför det man kan finansiera lokalt. Medan det lokala måste ju ha den breda basen, grunden, föreningsstödet, fritidsgårdarna, biblioteken, kulturskolan, allt det här som utgör en infrastruktur att komma i kontakt med. Mm. Och där tänker jag att det finns, ja, min erfarenhet är ju också att städer eller olika platser, olika kommuner har olika utmaningar. Ja, ja. En del växer väldigt mycket och väldigt stort. Mm. Och då ska man hinna i kapp med den processen som sker i en stad. Var bor människor? Var tar de vägen? Hur ser behoven ut? Och hur förändras de när en plats växer? Eller när den krymper? Just det. Alltså, vad försvinner då? Och hur säkerställer vi att det finns någonting kvar? Så de här frågorna, tänker jag, de måste vi se. Mm. Och se hur vi ska kunna vara agila med som nationella aktör då. Ja, just det. Och jag tänker på de nationella aktörerna. Jag skulle vilja bolla också till Elisabeth, du är med oss på länk där, barnombudsman. Alltså, hur ser du på de här olika rollerna som, alltså, det kommunala, regionala, statliga och så vidare? Liksom. Hur man ska, alltså, vem ska ansvara för vad och på vilket sätt ska vi liksom underlätta så att fler unga tar del av kultur? Mm. Ja, nej, jag tyckte det var väldigt intressant det du sa, just det här med ansvaret mellan stat och region och kommuner, för det här hänger ju ihop och jag tror det handlar väldigt mycket det här med både bredden och att sänka trösklarna och framförallt för de barn som kanske inte har fått stödet i hemmet att söka sig ut och att faktiskt kunna välja. Och tittar man då utifrån barnkonventionen så får barn inte diskrimineras oavsett var barnen bor och det här handlar ju om så hela Sverige. Och man får inte heller diskriminera när det gäller kön, språk, religion, vem, vilka föräldrar man råkar ha eller vilken social status man har. Så att här och inte minst om man har en funktionsnedsättning eller ej. Så här handlar det ju väldigt mycket så att om bredden och se till att barn får söka sig det uttryck de vill ha. Och jag, som jag var inne på tidigare också, det är väldigt lätt att sitta och säga ja, men jag vet hur det var barn. Men att vara barn på 60, 70, 80-talet är inte att vara barn idag. Mm. Så att jag tror att det handlar om att sänka trösklarna, ge ett brett utbud, men se att alla barn får det och de barn som har särskilda behov av olika skäl faktiskt erbjuds det här.
Och att det inte är, sist men inte minst, orimliga kostnader för en enskild. Jag tänkte, vi har pratat mycket om våra barn. Jag har också tre barn och två av dem, en är skådespelare och en är musikalartist. Och jag kan bara säga att man får titta på hur vi har fått... Om jag jämför med min egen uppväxt när det fanns tillgång, trösklarna var väldigt låga, till idag där det faktiskt kan vara väldigt, väldigt svårt för en vanlig familj att kunna låta sitt barn utöva den kultur de vill ha. Mm. Vi kanske inte är representativa, vi tre. Ja, alltså, ja, vi, alla ja. Vi som är här just nu kanske. Men jag tänker så här, därför, just för att du säger det, så skulle jag vilja få in kanske en röst som kanske är lite yngre än oss och som också en, det är en person som har också varit väldigt aktiv för att få fler unga att ta del av, men också själv utövat kultur. Det är, då skulle jag vilja faktiskt presentera poeten och aktivisten Dusan Marinković från Malmö. Kultur och poesin och rappen och det här sociala engagemanget har haft sjukt stor betydelse personligen. För jag vet inte vad jag hade varit utan det. Har du någonsin upplevt döden på nära håll, på riktigt? Hur många begravningar har du varit på? Hur många mammor har du sett i chock, på riktigt? Jag tror att varje ungdom kan hitta något intresse i en viss kulturform. Vissa är kanske intresserade av musik. Vissa är kanske intresserade av film och andra är intresserade av konst. När jag var liten skröt man om att klippa sig för 50 spänn. Nu din bästa vän han klipper dig över 50 spänn. Är det så vi vill ha det på riktigt? Oftast när man pratar om människor i utsatta områden så pratar man om dem och inte med dem. Alltså att äga sin egna berättelse, det betyder världen. Och vi ger dem möjligheten att göra det. Mm, där var det. Det var väldigt tungt sagt av Dusan, tycker jag. Att äga sin egen berättelse betyder världen. Vad tänkte ni? Vad tänkte du, Amanda? Ja, men att det är att kunna hitta sina uttryck, sina olika kulturella uttrycksformer som barn och som ungdom. Att det är så viktigt i att bli människa och att lära sig att hitta sina olika röster och ytterst också den demokratiska förmågan och möjlighet att ta plats i samhället. Så det hänger verkligen ihop och därför är det här en helt central fråga som vi bara måste lyckas med. Och jag vill haka an lite av det som Kajsa sa innan om det här med infrastrukturen och så viktigt att se att vi har alla de här olika delarna av det offentliga och det civila samhället och vad det kan bidra med också. Mm. Ja, men vi pratar om fritidsgårdar, till exempel kulturskolan, och jag vill också särskilt lyfta den kultur som man får med sig genom skolan också. För där når du ju verkligen alla barn. Nu har vi en satsning nu som regeringen har ihop med samarbetspartierna på läsfrämjande insatser. Att verkligen jättetidigt börja och introducera barn till böcker. Och barns föräldrar till böcker och läsande. Att stärka biblioteken, men också det som man möter utanför skolans hägn. Det är liksom ett sånt grundläggande språk som också har betydelse för annan kultur. Och sen skapande skola, som ju också är något vi har stärkt inför nästa år också. Superviktigt. Och alla de kommuner som jobbar, för det är mycket en kommunal fråga naturligtvis, men som jobbar med olika typer av kulturtrappor och som ger alla barn, alla åldrar möjlighet att möta olika typer av uttryck och också skapa själva. Mm. Det är bra som en bottenplatta. Ja. Men sen civilsamhället, folkbildningen. Det här tänker jag just att kunna ta steget ut och själv organisera sig också som ungdom. Det där ska vi inte glömma bort. För där kan det finnas alltså möjligt att vi är ett studieförbund, bildar det där bandet eller träffas och startar den här teatergruppen fristående själva, lite aktivistiska. Mm. Jag tror att man måste komma dit också och inse som sagt att våra barn och unga behöver olika saker för att kunna vilja ta de här stegen. Medan andra behöver kanske en kulturskola som är väldigt uppsökande och möjlighet att locka in. Okej, jag tänker direkt på när du berättade så fick jag en bild liksom, hur de här unga människor... Jag jobbar ju själv som sagt i en sån miljö där vi försöker underlätta för unga och barn att berätta sin historia. Liksom. Då får jag en bild också ibland att när jag i kontakt med kommuner eller med tjänstepersoner på olika nivåer att det finns en liten krock ibland. För att man, alltså jag tänker så att vi träffar ju oftast människor i samma ålder och i samma liksom, kulturreferenser och då liksom, så blir det så här, okej, men hur pratar vi, hur gör vi, hur underlättar vi på olika sätt liksom, för att
andra kulturuttryck ska komma, ska ta plats, men också för att vi, man blir ju lite, jag får en känsla att man kanske blir lite rädd för vissa kulturuttryck ibland också, att det finns någon slags oh shit, vad är det här för nytt liksom. Jag vet inte, du vad tänker du, Kajsa, kring det? Alltså, jag eller vet inte bara, vad jag tänker. Jag tänker så här, hur gör jag själv för att fatta hur världen ser ut? Och, jag vet inte om man gör det på ett tillräckligt bra sätt när man nu är medelålders och har en maktposition. Men jag är gift med en lärare, en gymnasielärare. Mm. Ja. Så jag får höra väldigt mycket om livet med hur ungdomar tänker just nu. Ja. Och det tycker jag är väldigt bra. För det är ju en sån bredd i de ungdomarna som man träffar. Men jag tänker också på det här med att det självorganiserande som Amanda pratar om, det är otroligt viktigt. Men jag vet ju också att väldigt många kulturverksamheter, de är slimmade. Och det här med att nå nya grupper, att hitta liksom arbetssätt och metodutveckling kring det, det kostar. Mm. För att det är ju mycket billigare att nå dem du redan har en relation till än när du faktiskt måste lägga ner en väldig massa arbetstid och också samarbeten med andra för att hitta vägar fram. Och jag tänker att det där är också någonting att fundera kring, hur vi liksom kan stärka förutsättningar för det där undersökande arbetet. För det är svårt, och det måste nog alla känna liksom en ödmjukhet inför, att det är svårt. Och man är aldrig framme vid svaret. Nej. Utan då är svaret något annat man väl har nått fram. Så det där självorganiserandet, för att ens förstå att det finns sådana strukturer. De där strukturerna fanns ju när jag var ung också. Mm. Men där jag växte upp, jag tror inte någon av mig eller mina kompisar tänkte att det var till för oss. Nej. Och att möta någon som kunde liksom ge nycklar till att säga, men det där är till för oss, vi hade kunnat gjort det. Vi trodde nog att det var till för någon annan och att inte för oss. Mm. Och den där känslan tror jag är väldigt viktig att utmana. Och just för unga människor som på något vis känner att de inte ja, men att man kommer från platser som har låg status till exempel. Mm. Att man faktiskt kan få den här makten över sitt liv och över sin röst och kunna använda den på ett bra sätt. Ja, just det. Nej, men jag tänkte mest på att det, nu kommenterar jag bara för att det som kom upp i mitt huvud. Jag tänkte mest på att det är liksom, det jag ser att vi, om vi är olika slags människor i min, de som jobbar med det, då det är olika unga som kan, alltså du vet, om jag tillhör spelkulturen kanske jag är lite närmare, kan känna igen mig, jag kan prata på ett visst sätt, jag kan, om jag är hiphoppare liksom, så kan jag, förstår vad jag menar? Att det kan hjälpa till. Vad tänkte du, Amanda? Nej, men jag tänkte just det där med, här tror jag verkligen att förutom det att vi kan också hjälpa till från den nationella nivån, det är ju delvis det vi har gjort med Kulturskolecentrum som vi har etablerat. Det är ju ett sätt att vi centralt, vi kan inte gå in och hur kommunerna jobbar med kulturskolorna, men vi kan bidra med kunskap och samla erfarenheter. Och vi kan ge det här stimulansbidraget som uppmuntrar också till och ge den här luften i verksamheten att faktiskt få testa en ny metod, införa ett nytt ämne till kulturskolan till exempel. Det kan ju vara programmering till exempel, digitalt skapande apropå spel. Kultur, men det kan vara mycket annat också utifrån vad som behövs. Samma gäller ju det här stärkta bibliotek då, som ska vara motsvarande stimulans till folkbiblioteken att kunna se vilka insatser som behövs för att sänka trösklarna. Men här vill jag också slå ett slag för barn- och ungdomsorganisationerna. Där har vi ju nu, vi har haft ganska mycket samtal med dem. Jag är också ansvarig för civilsamhälles- och ungdomspolitiken i riksdagen. Och hur de också, både nu i coronakrisen men också framåt, ju är ett sätt att om man behöver erfarenhet, behöver information, man sitter i en verksamhet eller i en kommun någonstans, så finns det väldigt mycket kraft här och just också redskap för självorganisering. Just det. Jag tänkte så här, jag vill snart få höra lite fler kommentarer från chatten. Jag vet att det kommer in några, men innan dess så vill jag bolla tillbaka till Elisabeth Dahlin, barnombudsman, som är med oss på länk. Liksom. Alltså, nu har du hört vår diskussion här. Vad är dina liksom, reflektioner kring det vi sa? Nej, men jag tror att det här är väldigt klokt att kunna se på de här olika kulturuttrycken. Jag tillbaka till det här, liksom vem pratar med vem? Och när vi lyssnar på barn, lyssnar vi på riktigt? Och når vi ut till dem som inte är delaktiga idag? Hur gör vi det då? Jag tror att en del kommuner gör ett jättejobb, men jag tror att det handlar väldigt mycket om att hitta en systematik. Och tillbaka till det du sa, Kajsa, om att hitta strukturerna. Därför att jag tänker det är fantastiskt, barn måste ju själva och unga måste själva kunna få skapa kultur. Men hur hittar vi, hur sänker vi tröskeln, hur gör vi det här tillgängligt? Hur, som du själv sa ju att det hade varit samma situation när jag var 15
15 år. Nej, men det här var väl inte för oss att söka de här bidragen. Hur kan vi möjliggöra det här? Vilka plattformar har vi? Och framför allt den här vikten att involvera barn själva. Och där tror jag man behöver vara innovativ. Och när vi lyssnar på barn, att faktiskt lyssna på riktigt. Och sen återkoppla också. Är det det här som ni vill ha? För jag tror ofta ser vi att man säger, men vi pratade med barn. Ja, men vilka barn pratade vi med och hur? Lyssnade vi, återkopplade vi, och den här grundläggande respekten tror jag är så väldigt viktigt om vi faktiskt vill nå så många som möjligt. Vad fint att du sa det här med respekt. Jag såg faktiskt i mitt Facebookflöde precis innan vi startade samtalet. Fick en slags påminnelse om att vi gick på någon UNICEFs barnvagns... Nej, det var någon slags marsch vi hade det. Och då höll mitt lilla barn, som är då nu 11 nu, men hon var då kanske 3 eller 2. Då stod det så här, om ni respekterar oss nu så kommer vi respektera er sen. Det tyckte jag var väldigt rolig skylt som hon hade hittat. Simon, har vi några kommentarer i chatten eller några frågor? Ja, alltså jag tänker så här, jag vänder mig till Kajsa direkt här. Du har fått ett medskick ifrån Annika som är biblioteksutvecklare i Region Värmland. Hon hälsar just till dig då att det precis kommit ut en officiell biografi om Prins. Prince the Beautiful One. Så vet du det. Den får du ta med dig. Sen har jag faktiskt 2 frågor som är kopplade till kulturskolan som ändå har varit uppe här. Och jag tänker att jag tar båda 2 på en gång och så får vi se hur du sprider dem. Ja, sen. Visst. Okej. Då börjar vi här. Den här är egentligen riktad då till Amanda, men jag tänker att ni andra också kan vara med i den. Hur ser regeringen på ett behov av att lagstadga kulturskolan? Vi ser ett nedläggningshot, bland annat på grund av resursbrist i en rad kommuner. Något som starkt går emot alla barns rätt till likvärdig tillgång. Den frågan kommer från Linnea på Lärarförbundet. Vi tar med den. Vi har även fått en fråga från Skellefteå kulturskola som då ställer frågan med anledning av Skolverkets tolkning av skollagen. Så att det är 2 lagfrågor här kopplade till kulturskolan som gör just att det är stora utmaningar, framförallt i glesbygden för unga som då redan har det tufft att kunna ta del av socioekonomisk situation kanske, men kanske också den här geografiska till långt till. Och just då i den här frågan så är det också just barn får söka ledigt för olika sportaktiviteter men inte för att spela piano. Hur kan staten vara en möjliggörare för barn i glesbygden? Bra. Mm. Jag är lite så här latmaskig grej. Jag tänker så här, vem av er vill svara först? Vi kanske ska börja med de här politiska delarna då. Ja, lagen. Ja, precis. Så jag tänker börja med att säga att i januariavtalet som vi har nu, regeringen, Centern och Liberalerna, så finns det en skrivning som står att alla barn ska ha, jag tror det är goda möjligheter att gå i kulturskolan. Det är en väldigt skarp och bra skrivning tycker jag. Och vi har ju också då som sagt nu fördubblat det här statliga stödet i kulturskolan som en insats. Vad gäller kulturskolelag, jag vet att det här är något som har diskuterats, kulturskolerådet har lyft det. Och här får man ju säga att det finns inget ställningstagande från regeringen i den frågan. Däremot först i diskussion inom partierna. Vi har en diskussion inom mitt parti och jag har sagt att jag tycker att det är en intressant tanke med en lagstiftning. Om det är det som krävs för att säkra att alla barn ska ha goda möjligheter att gå i kulturskolan. Och det här är något som jag vet också att mitt parti diskuterar, Miljöpartiet då. Så jag tänker att det här kanske kan bli en fråga också inför nästa valrörelse, att den kan komma upp i debatten mer. Sen handlar det ju om nu tycker jag också rent på det praktiska nivån när man ser olika kulturskolor som är ställda under hård ekonomisk press i olika kommuner, så handlar det ju om att inte... Ja, men dels handlar det om att alla kommunpolitiker behöver värdesätta kulturskolan och att vi från nationell nivå, som vi gör nu i krisen, skjuter till generella statsbidrag så att man ska kunna klara att också prioritera kultur för barn. Och också det här kulturskolebidraget är en väldigt stark och viktig signal. Det andra jag vill kort säga om det här med frågan från Skellefteå om lagstadgade undervisningstiden. Det är ju så att riksdagen har skärpt detta, att man är rätt till ett visst antal timmar, och det har gjort att det har kommit en, Skolinspektionen har kommenterat en viss kommun om hur man har löst det här. Och det gäller ju här att hitta kreativa och bra lösningar. Alltså alla kommuner har ju inte kulturskolan alltså under skoldagen, utan en del har valt att organisera det på ett annat sätt. Men vi vet att har man undervisning ute på skolorna, inte minst i en glesbygdskommun, kan ju det vara det som gör att man minskar den här tröskeln och spelar det här instrumentet. Och vi har sagt att det måste ju gå att hitta lösningar så att man inom ramen för barnets skoldag kan kunna delta i kulturskolans verksamhet. Men sen måste det här huret lösas på kommunal nivå. Det här, jag tänker att ni har jobbat en del med att kunna hitta smarta praktiska lösningar här.
Ja, men då så, vilken perfekt överlämning. Ja. Ja, precis. Alltså, Kulturskolecentrum handlar väldigt mycket om att faktiskt jobba tillsammans med kommunala kulturskolor och fundera kring vad är vägarna framåt. Och en del vi har sett under pandemin, inte minst, det är det digitala som har exploderat på alla sätt. Mm. Och det gäller även kulturskoleverksamheten. Sen är det väldigt viktigt att komma ihåg att, tycker jag, att kulturskoleverksamhet, det är inte bara att gå en kurs, att sitta och gnida på ett instrument för att lära sig det, utan det är sociala relationer, det är förståelse för hur ett konstområde fungerar, att det går att vara professionellt verksam. För min största oro är egentligen, vem törs bli konstnär för framtiden? Mm. Och den är väldigt viktigt att få en ingång till att det är möjligt att vara yrkesverksam också inom det här området. Så jag tänker att kulturskolan måste hanteras många olika aspekter. Och de är ofta otroligt praktiska, och här ser ju kommunala och regionala förutsättningar väldigt olika ut. I en del kommuner och regioner får alla ungdomar ett månadskort eller ett skolkort att åka runt på i kollektivtrafiken. Det gör att du kan ta dig på ett väldigt enkelt sätt när du är stor nog att ta dig fram själv. På andra ställen får du det inte, och då är det precis som Amanda var inne på här, att faktiskt att det finns verksamhet på din ort är det som är förutsättningen. Så det är ofta oerhört praktiska frågor. Sen handlar det också om, när ska kulturskoleverksamheten ske? Ska den ske under dagtid eller kan den ske på kvällar och helger? Och det här kan ju utmana olika grupper, yrkesgrupper eller andra som ska göra detta. Just det. Måste man komma ihåg också att det är inte bara kulturskolan som kan göra detta, utan det finns civilsamhälle, det finns också det självorganiserande. Och där måste vi nog vara mer öppna för olika vägar fram. Ja, just det. Elisabeth, nu det här med barn, vi börjar med att prata med barnkonventionen som blivit lag, och nu finns det fler förslag på lag. Tror du liksom, alltså räcker, alltså, eller du, det kan ju du säga så här, har du sett någon slags skillnad nu bara under det här året? Jag vet att det kanske är lite speciella tider med pandemin och allting, men är det så att lagstiftningen kan vara liksom en väg? Finns det liksom, hur ser du på det liksom, utifrån de här förslagen också som har kommit? Alltså ibland kan ju lagstiftningen vara oerhört viktig. Ta den anti-agalag vi har haft i 41 år, där lagen så att säga ändrade beteendet och attityder. Mm. Mm. Barnkonventionen som lag gör ju också nu, jag skulle säga att många kommuner gör ett kanonjobb när det gäller att se hur barnkonventionen kan efterlevas. Så att det är klart att det gör skillnad, men barnkonventionen ensam kommer ju inte att förändra allt. Men det som kan göras till exempel, det är ju när man diskuterar kulturskolan på nationell nivå, att det måste göra utav ett rättighetsperspektiv baserat på barnkonventionen som lag. Och att kommunerna, om man gör förändringar och andra, att faktiskt göra en prövning av barnets bästa innan man fattar beslut. Men jag tror väldigt mycket handlar ju liksom, återigen, hur når vi alla barn? Hur sänker vi trösklarna? Hur gör vi det tillgängligt? Och där tänker jag utifrån ett barnrättsperspektiv. Är det så att vi behöver göra särskilda insatser för de barn som av olika skäl aldrig har kommit i kontakt med kulturskolan? Just det. Men jag tänkte så här, det som ni är inne på, liksom, det här med lag, varför det känns kanske lite tryggt, det är bara för att då finns det någonting man måste följa. Men vi vet att kulturen i överlag är ju inte liksom lagstiftat på det sättet. Och framförallt tänker jag kommunverksamheter. Liksom, så här, vi vet ju att de här kommunalcheferna, de är jättepressade. Det är liksom massa resurser de måste lägga på saker som människor tycker liksom egentligen prioriteras mycket högre. Till exempel det kan ju hälsa, utbildning, alla de här frågorna. Liksom. Alltså, har ni några bra... Vad är bästa argumentet för dessa chefer liksom, som sitter där och har de där pengarna att satsa på kulturen? Liksom, att satsa på att barn och unga ska ta del av kulturen, men framförallt också delta i kulturen. Har ni några så här bra... det kanske är så här million dollar question igen, men ändå. Har ni tankar? Alltså, jag tänker så här, att när jag tänker tillbaka på min tid som kommunalchef, så är ju utmaningen att få ihop en budget på sista raden, och det är utmaningen för politikerna också. Mm. Men självklart är det att göra livet lite mer utmanande för sig och tänka på komplexiteten i samhället, att allting hänger ihop. Så att bara spara på ett område och inte på ett annat brukar sällan vara vägen fram. Men då måste också kulturen
det här är någonting vi övar på gemensamt, alla vi som är verksamma inom kultursektorn, att synliggöra vad faktiskt effekterna av kultur, att vi satsar på offentlig kultur är. Ja. Och där har ju vi, där är det ju väldigt svårt att hitta kvantitativa mått, utan de är ofta kvalitativa och det tar lång tid innan vi kan se effekterna av insatser vi har gjort. Mm. Eller framförallt se effekterna när någonting försvinner. Det är därför det är så viktigt nu att prata om och följa vad som händer under coronapandemin. Att förstå liksom, vad gör det här när någonting inte finns tillgängligt längre? Hur påverkar det inte bara livskvaliteten just för kulturutövandet utan på så många andra sätt? Mm. Och så jag tror att göra livet svårt och komplext och se att saker hänger ihop, det är så vi måste göra. Ja. Det här när vi pratar om hållbarhet, social hållbarhet, så är kulturen en del av det på ett väldigt viktigt sätt. Vi ska snart få in lite fler kommentarer och frågor från chatten. Men jag tänker så att det måste ju vara någonting som du brottas med hela tiden liksom, när du träffar dina ministerkollegor. Liksom, alla tycker ju såklart sin grej är viktigast. Och kulturen oftast behandlas lite så här, min erfarenhet. Men hur gör du? Liksom, vad har du för liksom, argument? Och så där? Jag vill bara säga, just vad gäller kulturskolan så är det intressant att trots att det inte finns någon lagstiftning så finns det kulturskolor i princip alla kommuner i Sverige. Och det är ju en grund ändå i att det finns många som tycker kulturen är viktig. Ja. Men bibliotekslagen till exempel kom ju till under en period av ekonomisk kris. Man ville freda folkbiblioteken, att det ska finnas i varje kommun. Så jag är inte förvånad över att diskussionen om en kulturskolelag kommer också. Nej, men jag tycker att corona har satt ljuset verkligen på vilket fruktansvärt samhälle vi skulle ha utan kultur. Och att vi måste göra, det här var ju problem som fanns redan innan. Breddad rekrytering, konstnärers villkor, hur alla barn ska ha tillgång till kultur, kultur i hela landet. Och nu kommer den här krisen och skakar om det här ännu mer. Och det här tycker jag pratar om hela tiden. Kulturen behövs i vårt samhälle för sin egen rätt, för att det är ett uttryck för att vara människa och den ska vara fri och så vidare. Men den har ju jättemycket positiva effekter också, naturligtvis. Så jag tror att vi alla känner det, att vi skulle inte ha det samhället som vi känner idag om vi skulle plocka bort kulturen. Och det tycker jag är viktigt att påminna sig om, att även om man nu inte kan gå på scenkonst på samma sätt, man går inte på bio på samma sätt, du går inte på festivalen, men du sitter hemma och lyssnar på musiken på Spotify och du tittar på streamade serier och filmer och du läser böcker, för att det här är något vi behöver. Och jag vill ju se ett samhälle där vi har mer kultur och inte mindre. Och jag hoppas ju nu på ändå med corona att det kan bli en mobilisering och en kraftsamling. Och jag tycker jag märker det också på kommunal och regional nivå nu. Man är inte beredd att offra kulturen under den här krisen. Så det ska vi hålla i nu och se till att vi inte upprepar gamla misstag från andra kriser. Så kultur om inte du vill få en gråare och tråkigare värld helt enkelt. Vi ska faktiskt ta in en fråga tror jag, eller en kommentar från chatten. Och sen måste vi bara avrunda, sen vi får hålla oss lite korta i svaren. Men jättegärna vill gärna höra vad folk säger där ute. Jag tänker att vi är massor. Vi kommer att behöva göra sätta samman det här till någon bok sen eller någonting som vi kan dela med som erfarenheterna. Det är vilken bank vi har här ute i landet och hur mycket input vi får utifrån det här samtalet, hur mycket det här väcker. Det visar ju också att det här är frågor som verkligen är i allra högsta grad aktuella. Men jag skulle vilja ändå att vi tar en liten sväng här nu på slutet. Då. För att om vi går tillbaka igen till unga och där vi har tittat på vad unga ägnar sig väldigt mycket åt. Vi kommer prata mer om under den här samtalsserien om spelandets betydelse, alltså dataspel, och om film och mediers roll i ungas liv. Så jag tänker att jag slänger in en liten sån fråga nu gärna. På slutet här, för får vi se om vi kan trycka in det. Ja. Och den kommer från Region Gotland och Paula som sitter på kulturenheten där. Och då säger hon så här: när ska spelskapande och spelkultur bli kultur på riktigt? Och få former för stöd och utveckling för att kunna ta plats i den offentligt finansierade kulturen. Nej, men jag kan säga att det är ju redan en del av kulturen på riktigt. Spelindustrin, om man tittar på dataspelen, det är ju en extremt stark växande kreativ näring. Och det här är något som många barn och unga sysslar med idag. Men det här är ju typiskt, visar ju då att kulturpolitiken behöver ha en beredskap och kunna vara öppen för nya intryck och inte låsa alla typer av stöd i stuprör heller, utan att vara öppen här. Sen så finns det ju redan idag möjlighet för spelkulturen och digitala spel och konstuttryck att söka stöd. Medel. Men vi tittar faktiskt också på om det finns någonting vi kan göra för att förtydliga det här ännu mer. För jag vet att många känner att det inte finns de möjligheterna. Men här är ju kulturskolan också en fantastisk möjlighet, vill jag säga. Bra, kreativt. Gajsa, vad säger du? Vad ska jag säga för klokt nu? Jag vet inte om jag kan säga så mycket klokt. Men jag ser nog att det har funnits väldigt många tillfällen där barn och unga kan vara med och skapa spel. De tillfällena tror inte jag saknas på så många ställen, utan
Men sen är det väl att hitta det igen då, hållbara strukturer. Alltså där man kan återkommande fördjupa sin kunskap och också perspektiven. För jag tror, jag tror ändå att det är idag i spelindustrin, så den kommersiella spelindustrin, att den är väldigt skapad av män till exempel. Att det är väldigt få kvinnor som skapar spel. Alltså det finns många olika sådana dimensioner som man kan faktiskt behöva utjämna. Ja, men precis, precis. Okej, vet ni vad? Jag tänker att vi ska avrunda nu med någon slags avslutningsfråga. Och egentligen är det kanske mer en slags uppmaning också till er som sitter hemma och följer det här samtalet. Det är liksom egentligen vad skulle liksom alla vår roll kunna vara? Alltså utifrån den makten vi har, utifrån där vi står. Liksom. Vad det skulle kunna vara, vad vi kan göra helt enkelt för att kunna, liksom, för att fler unga ska kunna ta del av kulturen. Liksom. Så vad kan vi utifrån vår egen roll göra? Och då skulle jag vilja faktiskt börja med Elisabeth som är med oss på länk. Elisabeth, barnombudsmannen. Vad kan du som barnombudsman göra för att fler unga ska ta del av kultur? Nej, men jag tror, och tillbaka till det som Kajsa har pratat om, systematiken också. Att vi måste se till att vi lyssnar på barn, att vi gör bedömning, att vi inkluderar alla barn, att vi sänker trösklarna. Och här handlar det, tror jag, var väldigt mycket lyhörda. Kultur utvecklas ju hela tiden. Det är nya uttryck. Idag är det spelprogrammering, imorgon är det kanske någonting annat. Mm. Och att vi är så pass flexibla så att vi faktiskt ser till att barn får en röst, barn kan uttrycka sig på olika sätt. Och det här tror jag är oerhört viktigt för barns delaktighet och för en del av samhällsväven, att faktiskt få en röst hörd oavsett hur barnet eller barnen väljer att uttrycka det här. Mm. Tack så mycket, Elisabeth. Vad säger du, Kajsa? Vad kan du göra? Men jag tänker så här, att det är bredd och långsiktighet, och det är väl den där systematiken. Jag tänker att de kulturpolitiska målen, de når ju varken kommuner eller regioner eller staten själv, utan det är ju det här samspelet och att kunna ta ut det bästa av de tre nivåerna för att få till en effekt som gör att barn och unga kan både bli presenterade för professionell kultur men också bli inspirerade att göra själva, hitta sin egen röst. Det är jätteviktigt, och det finns nog lika många sätt för det som det finns unga. Mm. Och då är det att träna på lyhördhet men också ge plats i budgetar till att skapa det där utvecklingsarbetet. Men det är ju en utmaning, och det måste vi hålla ögonen på tillsammans. Mm. Och då är den som personen har mest makt i rummet just nu i alla fall. Amanda Lind, vad säger du? Vad ser du för möjligheter att... Ja, men jag tänkte på det Kajsa sa, uthållighet. Att vi måste hålla i. Mm. Det kan ju bli lite tröstlöst när man känner att det här är frågor som fortfarande är en utmaning trots att vi har haft de här kulturpolitiska målen länge. Men det ger ju mig egentligen mer kamplust bara, att vi måste hålla i det här. Samverkan. Alltså först, jag ska fortsätta göra vad jag kan i form av riktade stöd, stimulanser, kunskapscentrum, sånt vi kan bistå med på nationell nivå. Det är viktigt. Men också fortsätta den här dialogen. Prata med regionpolitiker när vi diskuterar om hur den regionala kulturen, kultursamverkansmodellen kan utvecklas. Och att också ha ett bra samarbete med skolan. För mig blir det ju med utbildningsdepartementet och utbildningsministern. För det här är en nyckel för flera av de här frågorna. Men också uppmuntra kommuner och regioner att fortsätta göra detsamma. För det är som Kajsa säger, det här finns det inte en som löser. Utan det här är någonting vi gemensamt måste ha som är högst upp på agendan för kulturpolitiken. Jättestort tack för era svar och för er deltagande. Simon, du vill ha kommentar eller? En följdkommentar på den där boken jag pratade om. Och vi skickar ut ett löfte här nu också, att vi sammanställer alla frågor och kommentarer som har kommit och skickar till er tre, så att ni kommer få ta del av allt som har kommit in. Så att ni där ute också känner en trygghet i att det faktiskt landar hos dem som ni har ställt frågan till. Schysst, och det var inte helt onödigt att skriva en massa kommentarer. Då kommer det kanske en bok till och med. Ja, eller hur? Ja, det är inte illa. Tack så jättemycket Simon. Förlåt, tack så mycket Elisabeth för att du var med oss på länk med dina snygga tavlor bakom dig. Tack så mycket Amanda Lind, demokrati- och kulturminister. Tack så mycket Kajsa Lavin som är då generaldirektör på Kulturrådet för att ni var med. Och precis innan ni ska gå nu så ska ni få ta del av några röster av några unga personer. En hälsning från Norrbotten, och de kommer presentera sig själva. Men det här kommer då Galleri Lilla Syster. Hej, jag heter Stina. Och jag heter Astrid, och vi är verksamhetsutvecklare för Galleri Lilla Syster. Mm. Och Galleri Lilla Syster är ett konstkollektiv för unga i Norrbotten där man kan träffa verksamma konstnärer och få en seriös utbildning och ett kreativt sammanhang. Lilla Syster startades för att Galleri Syster upptäckte att det fanns ett glapp mellan unga konstintresserade och den etablerade så här, konstvärlden.
Och mycket i Lilla Syster handlar ju också om att ungdomarna själva ska kunna genomföra egna projekt och både liksom för sitt eget konstnärskap men också att kunna vara arrangörer. Mm. För att det är ju lite så att om man vill ha ett rikt kulturbud så får man fixa det själv. Mm. Det är också viktigt att ha någonstans att gå till och träffa folk och kunna ställa ut på riktigt och inte bara lägga ut en bild på Instagram av det man har gjort. Jag tycker att det är jätteviktigt att satsa på långsiktiga projekt. För det första så tar det lång tid att bygga upp en verksamhet som unga hittar till. Mm. Och sen så förändras det ju hela tiden. Särskilt i en stad som Luleå så flyttar många något år efter gymnasiet. För mig personligen så har Lilla Syster betytt jättemycket. Alltså dels i typ mitt egna skapande, att det har gjort så att man inte slutar utan att man liksom, det är ju lätt att typ tappa det om det känns som att det är för långt bort. Typ. Mm. När man är här så kan man göra det tillsammans med andra, vilket nog är ganska ovanligt om man inte går på någon skola eller så. Ja, men tack så mycket från Galleri Lilla Syster. Alltså, det är så grymt att ni skapar sådana liksom, verksamheter. Blir väldigt sugen på att ta del av det. Så tack så mycket Astrid och Stina från Galleri Lilla Syster. Jag tänkte så här att jag sitter här nu då på ny plats som ni märker. Och jag tänkte att ni hörde det här samtalet och jag skulle gärna vilja höra från er lite mer och försöka sammanfatta vad är det som vi måste göra för att få fler unga i kultur. Och då så kommer vi att göra det genom att ni kan då skriva det på menti.com. Om ni går in på menti.com/ungkultur och skriver in koden 4534609, så det börjar komma upp en liten skylt där, så kan ni då, ni får liksom den här uppgiften att sammanfatta och skriva vad vi ska fokusera på. Vad är det du tycker vi ska fokusera på när det gäller att få fler unga i kultur? Och det är då tre ord som du får skriva. Resultatet så kommer vi se slutet sen. Få se vad som kommer fram. Så fortsätt gärna också kommentera i chatten och ställ frågor till oss. Så det är alltså menti.com/ungkultur plus då koden 4534609. Så menti.com så går ni in på. Yes! Okej, okay, nu, hej! Det känns så konstigt att jag pratar med dem, inte med dig. Hej, Fanna Zarbabi. Jag ska egentligen säga välkommen, men det är du som ska välkomna. Det är, ja, jag är hemma hos dig, eller du är på min teater. Eller hur? Så välkomna alla. Ja, men tack. Vad är det liksom? Vad är det för scenografi? Eller vad kan du berätta kort? Ja, bakom oss så ser vi en serietidningsbutik som heter Hondos som figurerar i föreställningen De kommer att drunkna i sina mödrars tårar, som bygger på Johannes Sanjuros Augustpris belönade bok. Och jag har regisserat den och den spelar för gymnasieklasser just nu på Unga Klara. Just det. Har ni hunnit spela några? När var premiären? Det har vi. Vi hade premiär 29, så det är nästan 2 veckor sedan. Okej. Okay. Ja, och hur har det varit? Liksom? Hur har det känts? Det har känts jättebra, men också oroligt såklart med tanke på pandemin och smittläget. Mm. Men vi har varit otroligt glada över att kunna ta emot publiken här och det har varit ett enormt gensvar och ett väldigt sug efter att få se teater. Mm. Och vi följer ju såklart alla rekommendationer kring avstånd och smittsäkerhet och så. Men det har varit jättefint att få möta publiken. Mm. Vad härligt. Jag har tyvärr inte haft möjligheten att vara med, men jag hoppas att jag får det framöver. Du var ju med oss från början, fast vi inte såg dig i bild. Gjorde du den här övningen? Ja, jag gjorde det. Ah, okay. Var hamnade du någonstans då, när du var 15? Jag hamnade i mitt tonårsrum när jag var 15 i en lägenhet i Husby, precis på gränsen till Akalla, där jag växte upp. Där var jag. Jag minns inte riktigt vad jag hade på väggarna. Säkert lite av varje. Kanske Keanu Reeves i Breaking the Waves, för jag tyckte han var snygg. Just det, ja. Depeche Mode kanske också. Mm. Ja. En ganska stor blandning på både musik och film. Så. Ja. Hade du någon bok som var intressant? Eller? Ja,
tror att jag hade den här, den fick vi nog tidigare, när Kärlek och uppror, diktsamlingen, som jag tror alla fick i högstadiet. Den lusläste jag och ringade in och strök under en massa olika dikter som jag gillade. Ja, men grymt. Bra, då vet vi ungefär vad du är. Lite syntare typ kanske, som gillar Ken Reeves. Eller? En väldig mix av olika skulle jag säga. Okay, ja, det var både hiphop och synt i mitt liv i högstadiet. Ja. Ja, men jag kan känna igen mig, för mig var det plus hårdrock. För jag var långårig på den tiden, tror du eller ej. Men jag tänker så här, Fannas, du tog ju också del av samtalet här med våra eminenta och mäktiga panel här. Vad, är det någonting du fick med dig som du, eller någonting du reagerar på? Så? Men det var ju så otroligt brett och så mycket. Ja. Jag förstår att det var väldigt många frågor och kommentarer efteråt. Jag tror att jag är ju väldigt... Jag gick ju på kulturskolan när jag var ung. Då hette det ju Vår teater i Husby. Så det var där jag tog mina första stapplande teatersteg. Dock inte i högstadiet, för då var det lite okult med teater. Så då spelade jag ett band istället. Mm. Då hade jag ju gått på kommunal musikskolan så att jag kunde spela piano, så jag fick spela synt i det där bandet då. Men jag brinner ju väldigt starkt för att kulturskolan ska finnas och i den formen som den har funnits. Alltså tillgänglig för alla, inte allt för dyr och med ett stort utbud och en bredd. Jag tänker också på biblioteken. När jag växte upp i, framförallt i Akalla var jag ju då, då var ju biblioteket öppet hela dagarna. Vi var där på rasterna, vi satt där och läste. Mm. Några satt och spelade schack. Mm. Efter skoltid satt vi där och gjorde läxorna. Centrumgården var öppen, alltså fritidsgården då. Mm. Varje kväll och helger och på alla lov. Vi var där på påsklovskollo och mimade till Michael Jackson bland annat, minns jag. Så att även om biblioteken finns kvar och fritidsgårdarna finns kvar, så är de ju inte alls tillgängliga och öppna i samma utsträckning som de var förr. Och det gör ju jätteskillnad, för att det är ju ofta där som barn och unga möter kultur. Både i form av utövare, men också i form av att det faktiskt kommer. Jag minns att det kom Ung utan pung, kom till fritidsgården när jag var tonåring. Det var ju en av dem, en väldigt stark teaterupplevelse för mig när jag var 14. Som ju har förstås påverkat och präglat mig också till att bli den utöver jag är idag. Ja. Det känns som att du är nästan en slags barn av kulturpolitiken. Du har liksom gjort alla de rätt som man ska göra på ett sätt. Och jag själv kan inte riktigt känna igen, eftersom jag var lite mer åt sporthållet. Men däremot så känner jag verkligen igen bilden av att liksom massa ställen var någon slags ens förlängda vardagsrum på något sätt. Liksom. Och att man kunde hänga där och få ta del av massa saker. Ja, verkligen. Och att den här infrastrukturen som Kajsa pratade om också måste finnas, och de här lokalerna och de här rummen, platserna, men också de möjliggörarna, pedagogerna. Vi spelade ju band i högstadiet på fritidsgården, och det var ju för att vi hade sådana fantastiska fritidspedagoger som lärde oss att spela bas, elbas från grunden eller trummor eller så. Det var ju liksom väldigt många unga tjejer i Akalla som spelade i band på den tiden i mitten av 90-talet. Var det någonting du saknade i samtalet, eller någonting som du tycker är extra viktigt att liksom lyfta för att liksom få fler unga i liksom, alltså både ta del av kulturen men också vara en del av kulturen? Nej, men det jag tänker på är ju att det pratas mycket om utövandet av kultur, men att det viktiga, det finns också en stor vikt, eller det är också väldigt viktigt att barn får ta del av och uppleva konst och kultur, både i form av... Och vissa av de delarna är ju lättare. Det finns filmer, det finns böcker, det finns musik, saker som går att ta del av i hemmet. Men just scenkonsten och teatern är ju en sån lite mer komplicerad eller lite svårare att ta sig till. Och redan där har vi ju som jobbar med det någon slags motstånd. Tröskeln är redan lite hög, både för pedagoger och också för barn att komma, ungdomar. Och därför behöver vi försöka sänka den så mycket som möjligt. Men att ungdomar också behöver faktiskt få ta del av och uppleva konst och kultur. Och lära sig analysera den eller förstå den. Eller bara ta del av saker som är konstiga. Och helt utanför ens egen referensramar. Så. Kan jag verkligen känna igen mig när du beskrev det. Så att jag var en slags kid som teater var väldigt långt bort. Musik är mycket närmare, men att den här känslan av konstighet eller så att bli, ja, den känner jag verkligen igen, och att den på något sätt hjälpte till. Vet du vad, jag ska bara upprepa lite grann, för det är några av våra tittare som inte uppfattade koden till Menti, och då är det alltså koden är 45346 09. Jag upprepar en sista gång nu: 45 34 60 9.
Det är koden. Och jag vill passa på också att kolla med Simon faktiskt om vi har fått några kommentarer förutom efter koden då. Om vi har fått några fler kommentarer ifrån er helt enkelt. Har vi fått det, Simon? Ja, alltså framförallt så har vi fått en fråga här angående föreställningen. Kommer vi kunna se den digitalt? Och kommer drunkna sina mödrars tårar? Kommer vi kunna se den digitalt? Jag kan inte svara på det i nuläget. Vi har ju ända sedan pandemin utbröt i våras och vi blev tvungna att ställa in föreställningar, erbjudit många av våra tidigare föreställningar streamade via vår hemsida. Jag är inte säker på att vi kommer göra det med denna. Jag får återkomma i frågan och hålla utkik på Unga Klaras hemsida kan jag ju säga. Ja. Mm. Tack så mycket. Tack så mycket, Simon. Och fortsätt som sagt kommentera. Du Fannas, jag får ju bara fråga dig. Alltså, som sagt, du är då konstnärlig ledare här på Unga Klara. Och det var ju fler som nämnde det tidigare också att ni fått nationellt uppdrag. Och, alltså att ni är en nationell scen. Så jag skulle vilja liksom fråga dig först. Så här, vad innebär att vara en nationell scen? Det låter så här stort på något sätt. Det är stort. Ja. Det är jättestort. Det innebär att vi jobbar med en bredd i vilka vi når. Vi vill nå alla barn och unga i hela Sverige. Vi jobbar nationellt istället för lokalt som vi gjorde mycket mer tidigare. Mm. Vi jobbar också med samverkan. Vi jobbar med länsteatrar, regionteatrar. Vi jobbar med andra organisationer som värnar barns rättigheter. Vi jobbar med konstnärliga högskolor. Vi försöker på olika sätt vara en aktör i frågan om barns rättigheter och nu ut med våra föreställningar. Vi är också och fortsätter att vara en konstnärlig spjutspets för teater för barn och unga. Att våga spela teater som kanske inte alltid är bekväm, kanske inte alltid är förståelig, men som visar på att barn och unga också har en full kompetens och ett behov av att få uppleva konst av hög kvalitet. Nu blir jag väldigt nyfiken på några exempel, både på samverkan ni gör men också på det här spjutspetsiga, eller så här på utmanande. Har du några exempel på det? På samverkan kan jag berätta att den här föreställningen som är bakom mig, De kommer att drunkna sina mödrars tårar, är ett samarbete mellan Unga Klara och Uppsala stadsteater. Okay. Parallellt gör vi en föreställning som heter Manhattan-projektet som är ett samarbete med Scenkonst Sörmland. Vi har tidigare samarbetat med organisationen Friends, även med regionteatrar i Växjö och i Västmanland. Vi har också på gång projekt framöver med Teaterhögskolan i Malmö och vi har tidigare haft med Teaterhögskolan i Stockholm. Vi har också internationella projekt, vi jobbar med Drama for Life som är en teater och en social organisation i Johannesburg i Sydafrika. Ja, det var ju många exempel. Många exempel. Och rent praktiskt när ni samarbetar, är det liksom att ni, vad är det ni gör? Liksom, så här, bara ett exempel så att jag... Alltså. Ja, det kan vara som nu att vi tar fram föreställningen tillsammans, att vi samproducerar som vi har gjort med De kommer att drunkna sina mödrars tårar. Så har vi en spelperiod hos oss på Unga Klara och så har vi en spelperiod i Uppsala. Okay. Och just den här föreställningen kommer faktiskt också gästspela i Göteborg och i Malmö. Okay. Det kan också vara att vi blandar skådespelare. Vi hade ett projekt med Sydafrika där vi gjorde en föreställning med en svensk skådespelare och en sydafrikansk skådespelare som spelade på engelska. Mm. Så det kan vara både från grunden men det kan också vara att vi utbyter erfarenheter och tar del av varandras metoder. Mm. Jag tror att vi ska ha någon fråga till här snart från publiken som tittar. Men jag ville fråga dig innan dess, hur jobbar ni egentligen för att se till att liksom att hur mycket pengar man har eller var man bor eller ens funktionsförmåga inte ska liksom påverka att ta del av det ni gör. Liksom. Hur jobbar ni med det? Vi jobbar ju framförallt gentemot skolor eller med skolor. Och det är ju oftast pedagoger i skolan som bokar in sina klasser till oss. Och där har vi ju en ganska stor bredd på vilka kontakter vi har. Vi försöker också att jobba, vi har ju ofta referensgrupper och vi har provpublik och där brukar vi ofta aktivt vända oss till områden som vi vet inte ha möjlighet att kanske köpa biljetter till föreställningen. Vi bjuder in till just pedagogkvällar och vi har ett pedagogiskt material, vänder oss till både lärare och andra pedagoger för att tala om att vi finns. Vi gör också skolbesök och vi har också jag skulle säga att vi jobbar väldigt nära vår publik, att skådespelare och ofta möter publiken långt innan premiär och att vi på olika sätt låter barn och unga vara delaktiga i våra processer. Mm.
Ska vi höra om det finns någon mer fråga eller kommentar? För Simon, har vi någonting där som vi vill lyfta fram? Ja, det har ju kommit en fråga här kring samverkan lokalt. Du nämnde ju lite att ni jobbar med lite olika. Har du något exempel på lokal samverkan som ni har gjort i era, någon av era? Lokal här i... Nej, lokalt ute då där ni har varit. Hur det kan se ut. Ja, förra året så gjorde vi ett ganska omfattande projekt där vi turnerade runt om i Sverige men även internationellt. Och då hade vi kom med 4 föreställningar men erbjöd också workshops och olika typer av föreläsningar. Och där fick faktiskt, det var lite olika aktörer där. Dels var det skolor men också kommuner. Det var också kulturhus som kontaktade oss och där fick de ganska mycket önska vad de behövde och vad de ville. Vissa var intresserade av vår metod och hur vi jobbar med barn och unga. Andra ville prata med mer pedagogiskt, hur vi jobbar pedagogiskt. Vi har haft workshops med kulturskolepedagoger och på olika sätt pratat om föreställningen. Just nu har vi en lärarutbildning där lärare får bland annat se föreställningen men också prata om att analysera scenkonst. En kurs som vi har. Det kan se väldigt olika ut och kan också vara ganska behovsstyrt beroende på vilka det är som kontaktar oss. Ibland är det ju vi som bjuder upp och ibland är det andra som bjuder upp oss. Men vi brukar vara ganska bra på att tacka ja. Ja, bra. Det känns som att ni har en hel del liksom, olika samarbete och samverkan och sånt. Liksom. Om vi ska nu avrunda, om du vill bara ge någon slags råd eller någonting. Det sitter ju en massa möjliggörare där ute i landet som på olika sätt kämpar för att få in kulturen, för fler unga att ta del av kulturen. Är det någonting så att du skulle vilja bara slänga med och ge dem som ett råd kanske eller som ett exempel? På men jag tänker väldigt mycket på det här med att äga sin berättelse och vad som att tillgänglighet också kan vara och också är representation eller representativitet, att det finns en spegling och ett igenkännande kanske som en första ingång till kulturen och konsten. Och att där är det också, det blir ju som en cirkel där, det behövs förebilder för att skapa inspiration och engagemang och utövare. Men vi måste också ha utövare som kan bli förebilder. Men fortsätta kämpa, fortsätta jobba, fortsätta värna och fortsätta hävda och också ta hjälp och bjuda in andra aktörer och andra personer som kanske har muskler, som kanske har en röst, som kanske också kan hjälpa till att inspirera. För att det är ju, det kan ju vara tungt och det kan ju vara tufft att dra det själv. Så samarbeta och bjud in. Grymt. Tack så mycket Farnas. Jag tänkte att du nämnde precis en förebild, nämnde du precis nu. Och då har vi faktiskt fått in en person här som du känner och jobbat med. Du iscensatte bland hennes diktsamling Vitsvit. Vem pratar jag om? Athena Farrokhzad. Ja, tack! Tack så mycket Farnas. Hej Athena! Hej! Hur mår du? Ja, men bra. Vad roligt att se dig här. Detsamma. Vi ska få höra en dikt av det här snart. Och då tänkte jag fråga dig först, du ska ju alltså ge ut en diktsamling som heter Berör och förstör. Eller det kom ut förra året. Den kom ut förra året, ja, precis. Och då är det så att, eller jag skulle ju veta, kan du berätta lite mer varför du ville ge ut den diktsamlingen? Det är en poesiantologi för barn och unga som kom förra året. Som jag och Kristoffer Folkhammar har varit redaktörer för. Och den här boken kom precis på året 30 år efter Kärlek och uppror, som Farnas pratade om. Som alltså var en poesiantologi som kom ut 1989 och som innehöll svenskspråkig poesi för unga. Och den fick, precis som Farnas, så fick jag den när jag gick på högstadiet, liksom väldigt många andra. Och den gjorde liksom ett enormt intryck på mig och på hela liksom min, vår generation, tror jag, eller litteraturintresserad generation. För mig var det första gången som jag kom i kontakt med svenskspråkig poesi. Och det fantastiska med den här boken är att den fortfarande lever. Den läses liksom fortfarande 30 år senare. Och den gavs ut av En bok för alla. En statlig myndighet som liksom vars uppgift var att just tillgängliggöra kultur för
alla, som idag finns i mycket mindre skala. Så att, det är liksom kulturpolitiken i detta är inte att förglömma, alltså just tillgängliggörandet av kultur liksom billigt en masse för unga människor var ju otroligt viktigt. Mm. Vad spännande. Jag måste säga att jag har inte tagit del av den. Jag kom precis till Sverige just det året faktiskt, men så jag kanske inte kunde språket på den tiden, men jag tänkte, var det någon specifik, om jag nu ska få tag i den, är det någon specifik dikt eller någon specifik författare som fångade dig som jag kanske skulle kunna läsa? Kan du komma ihåg i den boken? Ja, men det speciella med den, det är att den liksom innehåller väldigt många så kanoniserade författarskap. Man tänker sig de stora svenskspråkiga poeterna, så här, från Karin Boye till Edith Södergran till Göran Sonnevi och så. Så att jag tror att mer än en specifik dikt så var det nog liksom bara mötet med hela den här kanon som var det stora för mig. Jo, jag minns att jag, nu när du säger det, jag minns att jag läste Sonja Åkesson för första gången. En dikt som var så här, ja, nej, åh, så här massa olika utrop. Och att jag blev närmast liksom provocerad när jag läste den. Vad är det här? Är det här poesi? Och att det var en så otroligt liksom lärorik upplevelse för mig att få det presenterat som dikt. Att inte vara så här någonting liksom uppbyggligt och pedagogiskt för unga, utan bara en helt kaosig dikt med massa upprop. Vad heter det? Utrop. Ja, precis. Exakt. Den hade lätt fångat mig, det kan jag säga. Ja, det hade jag fattat redan. Ja, men jag tror att den boken kan du läsa idag också. Ja. Mm. Vad grymt. Stort tack, Athena, för att nu är det dags för dig att läsa upp ett stycke för oss, alltså från den diktsamling som du har. Precis. Och kan du bara kort berätta vad du har valt att läsa? Ja. Jag har valt en dikt av en poet som bor här i Stockholm som heter Yolanda Aurora Bom Ramirez. Och det är ur hennes diktsamling Ikon som kom 2018, och den tänkte jag kunde passa. Den här dikten heter Barndomar. Grymt, men då ser vi fram emot att läsa den. Så jag backar lite ur bilden nu. Varsågod, Athena Faxan. Tack. Dömdes oskyldig till livstidsbarndom. Instängd i mitt hem, deprimerad till sängs, höll eldvak Buffy som enda sällskap. Bränt barn kan inte sitta stilla. Vår vänskap fick kvarteret att lukta illa. Jag bad om regnbågar, dugg som strilar, amors pilar, glitter och vila. Jag bad om sporer av utopier. Om ens kropp inte blir vuxen som en vill, har en inget annat val än att infantilisera sig själv, tvinga tiden stå still. Begrava målbrottsregistret, avsäga sig det kroppsliga jaget. Viljan må bara bli starkare, men köttet är svagt än. Om jag inte växer upp kommer havsnivån sluta höjas, kommer oljan sluta brännas, regnskogen kommer att sova och andas tungt. Det finns så mycket att fly ifrån. Vill regredera till primat, klättra upp i träden igen, gömma mig bland trädkojor när kroppen bara är bojor. Det är redan för sent, det är redan för sent för mig. Jag bad om livbojar, att aldrig släppa taget. Jag bad om hormoner, gör så att barndomen preskriberas. Jag bad om sten, bara de utan kastar skuld när tidvattnet är lugnt. Jag bad om att få klättra ner från evolutionens grenar. Hitta andra sätt att leva, andra sätt att relatera. Jag är varken vuxen eller barn. Jag är en tidsflykting och försöker desperat fly från mina tidigare jag. Stort tack, Athena Faroxad. Tack. Ja, det var en tung dikt, tycker jag. Simon, vad tänker du? Du kommer tillbaka här. Det kändes som att den liksom väldigt aktuell också på många sätt, med tanke på den diskussion och den debatt som har funnits kring barn och transition och transperspektiv och massa annat också, såklart. Mm. Och förhoppningsvis, eller det är vi ganska säkra på, att den här diktsamlingen kommer att förlanda oss många tonåringar idag, som kommer att komma tillbaka om 10 år kanske, 15 år, i nästa gång som vi är en riktigt stor sån här genomgång. Precis. Så kommer vi ha nya poeter som kommer att referera till den här diktsamlingen. Det vore coolt om eller det vore så. Ja, ja, verkligen. Absolut. Mm.
Ja, men vi ska ju alltså avrunda nu. Det är jätteroligt att ni har liksom kommenterat och skickat massa frågor och kommentarer. Jag tänker att ni får jättegärna fortsätta göra det även de nästa samtalen. Vi räknar med att ni är med oss, tror jag. Och då kommer du vara som vanligt att ta emot dem. Och... Absolut, så mycket som möjligt. Och vi inser nu hur mycket som ni bara vill komma med era tankar och kloka kommentarer. Och som sagt, vi kommer ju att sammanställa och se till att beslutsfattarna tar del av det. Och sen får vi se hur vi kan göra så att ni ska kunna ta del av det här. Vi får sätta oss ner med det helt enkelt. Mm. Och nästa gång så ska vi vara då på Tekniska museet i någon bra lokal. Och det kommer ju då handla mer om, då kommer vi få lite mer kött på benen vad gäller liksom forskning kring de här frågorna. Det är liksom inte minst det här som har att göra med det socioekonomiska, men också att vi kan kanske inspireras av saker, till exempel den urbana kulturen, de nya folkrörelserna som växer fram hela tiden, och hur också kanske få hjälp på hur vi ska förstå ungas medier vanor. Så det kommer alltså vara på Tekniska museet, kommer vi vara. Ni kommer vara oss på samma länk, tror jag, eller på någon liknande länk. Och det kommer vara samma tid i alla fall, måndagen den 16 november klockan 13.30. Stämmer. Och innan vi slutar, Simon, vi får inte glömma, vi har ju faktiskt en stor uppgift som du fick. Jajamän, förhoppningsvis så får ni också se det här. Vi har ju då de tre tunga orden som dominerar väldigt. Tillgänglighet är ju den som slår allt det andra just nu. Lyhördhet, lyssna, förebilder, delaktighet, inflytande, engagemang, kulturskolan, har vi pratat om idag mycket. Flexibilitet, långsiktighet, förebilder, representation och så vidare och så vidare. Känns som att lite grann det vi ville skapa med det här samtalet. Faktiskt. Absolut. Mycket av det du säger. Absolut. Så det kanske är recept för många grejer, liksom, även på andra sfärer. Mm. Så ja, då återstår bara att tacka så mycket för att vi fick hänga den här tiden med er. Och som sagt, välkomna tillbaks. Några av er har redan anmält er för ett vidare samtal, ett gruppsamtal som börjar klockan 15. Och ja, tack igen och på återseende. Vi ses nästa måndag. Hej då! Tack så mycket. Hej då!